Fräket, ja. Du, jag skulle höra julkort. Ja. Har du några sådana här som man kan skicka färdiga med tryckt sån här god jul, gott nytt år? Ja, vi gör ju en variant som kallas slimline då, där man gör en bild som är 10x13 cm. Ja, vad kostar de då? Lämnar vi 5 cm vitkant och där trycker vi på god. Hallå, ja. Är det fotaffären? Ja. Ja, god dag. Jag undrar om ni kan göra kopieringar. Hallå. Var tog du vägen? Ja, nu har det hänt någonting. Hallå. Det är två stycken på linjen samtidigt. På linjen. Nej, jag lägger på ringet tillbaka. Okay. Jag lägger upp på också. Ja, okej. Ja, hallå, det var jag igen. Förlåt? Ja, jag ringde alldeles nyss och så var det något konstigt, var tre på linjen. Så jag skulle ringa tillbaka. Var det Bertil du pratade om då kanske? Ja. Det spelar ingen roll. Han beskrev för mig de här julkorten så att man får med vit kant. Ja. Och som man trycker själv då. Ja. Eller man kan skriva själv på det här då. Ja, just det. Ja. Mm. Jo, ja, men vad har du för pris på sådana då? 4,90 ligger de. 4,90. Hallå, ja. Är det fotaffären? Hallå. Vänta. Hallå. Ja, 490. Det är två stycken på linjen samtidigt. Oj, nu är det två igen. Nu vi lägger på så prövar vi inget. Nu lägger vi på så provar vi igen. Ja, tack. Hallå. Hallå, ja. Ja, fotaffären. Ja. Hej. Tjena, nu ska det bli bra istället. Nu provar vi igen. Ja, du, 490 sa du. Ja. Har du någon mängd? Om du kör 100 stycken får man någon mängd. Nej, det får du inte. Det är samma pris allihopa. Ja, det. Men du, men det är så, hallå, det är stora blanka 10x15. Nej, fotoaffären. Hallå? Ja, hallå. Är vi två igen nu? Jaha, jag lägger på och testar igen. Ja, det här är ju otroligt. Är det Roland? Vem är det som ringer? Hallå? Är det Roland som ringer? Hallå? Det är tre personer på linjen här. Vänta lite, vi lägger på och prövar igen då. Fotaffär? Ja, tjena. Nu då fortsätter vi igen. Ja, nu måste det fixa sig. Telia kan inte hålla på det här viset. Nej. Du, vad har du för deadline om man ska få ut dem där? Hur lång tid tar det för er att fixa? En vecka ungefär. En knapp vecka. Ja. Ja. Okej, okay. För att om jag ska skicka ut före 18. Är det fotaffären? Ja, det är fotaffären. Nu var lite tom, men nu kommer jag fram här. Ja, men vi har en annan kund på tråden också här. Hallå, igen? Det är något fel på linjen. Jag skulle vilja höra, alltså om jag skickar före 18, va? Ja. Då skulle jag behöva lämna till er den 11, alltså. Hallå, det är för många som ringer så här. Kan någon, vi tar det här med julkorten först här. Får jag ta mina julkort först då? Ja, hallå. Ja. Då lägger jag på så ringer jag upp sen. Ja, gör det, ringer jag på några minuter igen nu. Ja, jag lägger på, okej, tack. Hallå, ja. Hej igen. Har ni någon växel eller någonting, eller vad är det? Nej, det har vi inte, det måste vara Televerket som skämmar. I alla fall, om jag måste lämna den 11, alltså före söndag, eller räcker det på måndag den 12? Eller 13 på måndag? Du ska skicka dem den 18 senast. Ja, alltså jag tror den 18, det kan möjligen gå den 20, men då borde jag egentligen lämna före helgen alltså. Ja, eller om vi får dem på måndag så går det bra också. Det ska jag göra. Ja, men du, vad bra. Hallå, nej, är det fotaffären? Ja, det är fotaffären. Hallå. Men jag skulle vilja klart där om jag kunde lämna för helgen. Hallå. Ja. Är det tre på linjen nu igen? Nej, vi är två, vi är tre, ja är det. Det är samma sak igen. Låt honom ta sitt ärende då. Jag undrar om du hade kopieringar. Jag har originalen. Hallå, men alltså om jag ska skicka före den. Ja, jag kanske ska ringa tillbaka igen. Jag lägger på. Ja, men kan inte. Ja, fotaffär. Ja, hallå. Ja. Du, jag kommer in på fredag då. Ja, det går bra. Och lämnar den. Inga problem. Så fixar det sig. Det är lugnt. Hallå, ja, jag har fotaffär. Okej. Hej då. Är det fotoaffären? Ja, det är fotoaffären. Hej, är vi tre igen eller? Nej, jag tror vi har klart. Nu har jag lagt på, tack. Ja, det jag har lagt på så det är bara två kvar på linjen, tack. Ska vi lägga på? Ja, men då lägger jag på så ringer jag upp sen. Okej då. Hej.